Hej igen. Du är vikarie igen, eftersom Klara är i USA fortfarande. Jag tänker dra och bada idag med min bror, tror jag, om han orkar följa med. Det känns mest som jag sitter och mumlar en massa oviktiga saker, men ja, liksom. Det ser ut som att jag inte har någon hake, det är som att min hals går direkt upp till mitt ansikte, men ja. Idag är nördigt, därför jag tänker, förutom att bada, så kan jag sitta och göra pärlplattor, liksom här. Coola saker. Så tänkte jag tipsa om ett band också. För er som gillar ska-punk. Tänker faktiskt töja min septum snart. Det är till 2 eller 3 mm. Vilken bra video det här blev. Ja, fast nej. Det ser ut som att jag inte har någon hake, det är som att min hals går direkt upp till mitt ansikte, men ja. Men nu tänker jag faktiskt dra och lyssna lite på Date Remember. Så, Jenny, vi ses imorgon.